Hej Anna. Hej Sami. Hej. Alltså jag tänkte prata lite med dig angående det som hände. Alltså ångrar du dig? Ja, jag ångrar mig, men det är lite 50-50 faktiskt. Okej. Okay. Ah. Okay. Alltså det har ju gått en tid nu och jag tänker mer, jag tror inte det är så bra med det. Liksom. Du tror inte det? Nej, jag tror inte det alls. Men ja. Då kommer jag ju leva med det här för resten av mitt liv. Ja, det måste du göra tyvärr, för att det som är gjort, det är gjort liksom. Men alltså jag måste gå till polisen och anmäla detta. Nej, det kan du inte. För då blir jag alltså medhjälp till mord. Ja, det var den här boken jag visade. Så finns det här på andra sidan också. Där sitter hon, den blatta gärden. Vad gör du? Ta henne där, men ta henne där, men. Alltså det går inte. Alltså, du kommer ju förstöra min karriär. Men hur ska jag leva med det här då? Vi får helt enkelt låtsas som att det aldrig har hänt. Och om du kommer fram senare? Alltså den här tjejen. Men hon, det kommer inte fram. Hon är liksom död. Du, alltså hon är en jävla blattejävel. Hon är död nu. Det finns ingenting som skulle kunna hända nu. Alltså, vad skulle kunna hända? Det är knappast som något onaturligt skulle hända. Jo, jag tror det. För att jag har börjat höra grejer på nätterna. Och jag kan faktiskt tänka mig att det är hon. Okej. Okay. Jag tror faktiskt inte på sån skit. Men du, vet du vad? Jag måste gå nu. Men så fort jag kommer hem, då ringer jag, okej? Okej. Hej då. Hej då. Hej då, Sonny. Fan har jag gjort? Hej. Hallå!